Hej allihopa, nu är Dogge tillbaks med en ny video och idag är jag med mig Johan. Ja, och vi ska testa. Vad fan heter de? Bean Boozled Challenge. Idag vi ska testa tre sorter, ja. Den som vi ska snurra oss och så. Den som det blir här, den måste man äta. Ja. Yep. Vem ska börja först? Du. Jag får se, jag tänker nu. Ja, jag kan börja först. Det blev strawberry smoothie och dead fish. Nej! Kanon! Nej! Ja. Jag som inte gillar fisk. Usch, usch. Då får du ta en sån gul där då, va? En sån här. Jag får se. Ja, den är det. Kör på den. Kan vi inte ha någonting att spotta? Den är ju supergod ju. Det ser vi på dig. Kolla, hur gott som helst. Jag kan allvarligt inte känna skillnad. Nej. Då snurrar jag då. Ska jag hålla upp den? Antingen chokladpudding eller hundmat. Nej! Fan vad schysst alltså. Är det den då? Det är det, va? Det ska vara någon vit text på den också. Ja, det är det. Titta, den är det. Ser du det? Så jävla god. Vad blev det för något? Smakade först som hundmat och sen bränd kola. Det smakade bränd kola. Mm. Jättegott. Ja, kör igen då. Mm. Nej, jag fick samma som det. Ja, får du ta det? Se. Och så med lite text på ska det vara. Är den här? Nej, det är väl en sån. Det är den då. Nej, vänta, vänta. Du får inte spotta ner i bussen. Jag vet inte. Den är det, tror jag. Jag åkte ut. Ta den. Den vill rymma för min mun. Ja, ta den. Kör vi på den. Supergod. Hundmat. Ja, jag har en burk kattmat här om du vill ha det så. Nej. Då kör vi igen. Usch. Woohoo! Och det blir, ja men det blir samma igen, då får jag ta då en ny. Du får ta en ny då. Ja, då snurrar vi igen, så då. Nu blir det karamellpopcorn eller grönmögelost, jag gillar ju båda ju så. Vi ska bara se så vi tar rätt här då, det ska vara en, är det den? Mhm. Är det det? Ja, det är bara frågan. Det ska vara vit text på den, och det är det inte på den. Det är lite pilligt där, hitta rätt sån. Jag tror det är den. Mm. Ja, det är det. Det ska nog vara mögelosten där. Men det smakar mer som sågspån. Din tur. Det är sista ronden för mig. Sista ronden, ja. Samma igen. Där har du någonting. Nej, samma igen. Jag redan här. Ja, nu kör igen. Nu jävlar. Den kan du ta ju. Ruttet ägg eller smörpopcorn? Nej! Vad ser den ut då? Nej! Men jag undrar om inte det är den. Undrar om inte det är den. Alltså det är lite svårt att se. Alltså, eller ser den vara helvit? Den är lite så här. Ja, det är mer den, va? Ta den. Den kör vi på. Ja. Får vi se om det är rätt eller fel. Nu märker du. Vad var det för något nu igen? Antingen så skulle det vara popcorn eller ruttet ägg. Vad smakar det? Smörpopcorn. Ja, du fick en godis alltså. Mm-hmm. Jag får den. Och nu får jag en död fisk eller jordgubbe. Strawberry smoothie eller dead fish. Är det den då? Det är det, va? Mm. Ja, det här måste vara död fisk alltså. Då fick jag nog strawberry smoothie, tror jag faktiskt.
Man äter massa vinäger här, tror jag. Ja, då är vi klara. För idag. Tack för att ni tittade på den här videon. Gilla, kommentera, prenumerera. Och kommentera om ni vill ha fler videor med Johan. Ja. Ses vi en annan gång. Gilla, kommentera, ses vi i nästa video. Bye!